knåda och knåda. Solbränd. Jag vill inte ha, jag tycker solbränd är löjligt. Jag tror jag kan ha hittat en uråldrig och väldigt liten guldplats. Bärstenen är borta. Bergatrollet kommer att vakna. Vem är du? Stampa inte på mig! Ge mig bara sten och glöm att jag var här. Annars kommer ett bergatroll ta över världen på julafton. Har vi inte satt tillbaka stenen innan det här har runnit upp? Så betyder det slutet för oss. Trilliga sera. Jag vet var den finns. Ja, det kan vara tur. Eller en fälla. Blixt! Snabb fråga. Ska vi inte bara gå tillbaka hemåt nu? Det bor en vätte i vårt hus. Tänk för att det gör det. Och varför är hon i normalstorlek helt plötsligt? Människan. Men det är väl jättefarligt?